Klippet sponsras av Bemanningskonsulterna i Norrköping AB. Fredagen den 1 juni tog tabellfemman Lodby IF emot tabelljumbon Kudby IF som jagade den första segern. Men det var Lodby som skapade den första målchansen. Här ser vi John Nyberg nicka, men Erik Monsén i Kudby-målet sträcker ut sig bra och räddar till en ny hörna. Men det är Kudby som ska ta ledningen i matchen och det är VN nummer 5, Mattias Magnusson. Här bryter han igenom i mitten och avslutar snyggt. 1-0 efter 10 minuter spelat. Strax efter 1-0-målet så har man chans att utöka ledningen till 2-0. Bollen spelas här fram till Alexander Wisting som avslutar, men Tommy Johansson räddar bra. Men istället för 2-0 så ska det bli 1-1 i matchen. Här är en frispark på mittplan som letar sig in i straffområdet där Marcus Fredriksson håller sig framme och levererar bollen till Christer Perfors som sätter bollen i nät. 1-1 efter 19 minuter spelat. Matchen bjuder på några frilägen och här ser vi ett Kudbyläge, men Tom Johansson kommer bra ut och räddar den situationen. Och någon minut senare är det dags för Lodby. Bollen spelas här fram till Christer Perfors, men Erik Monsén i Kudbymålet kommer bra ut och avstyr den situationen. Men det är Kudby som ska utöka ledningen till 2-1. Här ser vi Mattias Magnusson löpa sig fri från mittplan och läckert placera in bollen i nät. 2-1 efter 30 minuter spelat. Och Lodby nära att kvittera direkt på avspark. Christer Perfors får den här chansen, men bollen tar i stolpen. Och istället för en kvittering så är det Kudby som ligger på för att utöka ledningen till 3-1. Här ser vi en jättechans, men Tommy Johansson avstyr den situationen. Och i momentet senare så har Kudby ytterligare en chans men får inte träff på bollen. Men Kudby ska utöka sin ledning till 3-1. Här ser vi hur Alexander Wisting använder sin snabbhet och löper sig fri och rundar Tommy Johansson i målet och lägger 3-1 i öppet mål. Lodby får en sista chans i första halvlek att reducera, men nicken från Christer Perfors går strax över ribban. Och det hinner inte gå många minuter i andra halvlek innan Kudby har utökat sin ledning till 4-1. Och målet görs av Per Adiel Jonsson. Efter 4-1-målet så repar sig Lodby lite och jagar reduceringen. Här ser vi den första reduceringen av Jimmy Bäckmark. Och man fortsätter skapa lägen. Bollen letar sig fram till Joakim Andersson men får inte riktigt till avslutet utan bollen går precis utanför vänstra stolpen. Och nästa chans ska också gå till Lodby. Och här ser vi Peter Sandell slå en boll till Christer Perfors som på två tillslag sätter bollen i nät. 3-4. Men bara 4 minuter efter den senaste reduceringen så utökar Kudby ytterligare en gång ledningen till 5-3. Målet gjort av Oskar Karlsson. Efter 3-5-målet så flyttar Lodby upp och ger chanser till Kudby. Här ser vi en chans, men Tommy Johansson räddar ytterligare ett friläge. Och Lodby har faktiskt en reducering i mål, men man döms felaktigt av för offside. Christer Perfors står i linjen när bollen slås. Det bjuds inte på ytterligare chanser, utan Lodby förlorar matchen med 3-5.